Du gick för the glory. Man känner sig som ett lite pokerpro. Vill jag komma hem och ska jag komma hem så ska jag göra det för att jag kan tillföra någonting. Att jag känner att jag fortfarande har det i mig. Men det har jag sett på tv. Fast då blev det mål. Man skulle ha procent på alla jävla som har gått genom fjärdlinen. Vi gör ett program ihop med Djurgården. Och träffar lite olika djurgårdare. Idag har jag med mig en kille som kanske inte är jättekänd för allmänheten, inte som mig. Men ni kanske känner igen han. Mika Zibanejad. Välkommen. Tack så mycket. Du är mer känd i New York. Nej, jag skojar. Ja. Nej, det var riktigt. Du kommer ihåg att vi ledde ihop när du kom upp. Mm. När du är galler. Jag hittade ett gammalt kort på dig hemma nämligen. För du var gallerspelare när du kom upp. Mm. Första året, ja. När du proppade Klingberg. Och det var så här hemmaplan, rätt bra tryck på klacken och så får man tackla över Klingberg över sargen. Sen var det ju liksom... Ja, det var bra timing på det. Det var rätt bra timing på ja, det. Sen var ingen tisdagsmatch. Något behövde göras, tänkte Mika Zibanejad och satte in en riktig pärla på John Klingberg. Men var du behövde aldrig lira med mig och Turbo, va? I fjärde? Jo, vi spelade tillsammans i ett tag. Fan, man skulle ha procent på alla jävla som har gått genom fjärdlinen och blivit bra av att komma till första. Det är många unga som kom upp. Ja. Vi började ju undra, vi som är lite äldre, så här, fan händer? Det, är, alltså, det var ju liksom Kryger, Jakob, Sillen, du. Det var matare. Så Brodda kom väl också från juniorleden också. Det var ett sjukt många som... Jag tänkte, man, dagarna räknade där. Det var en bra blandning, ja, tycker jag. Hur känns det att vara tillbaka på Hovet? Bra. Jag har varit tillbaka en gång. Det var med landslaget innan VM. Just 2018. Det kommer alltid vara så här speciellt att komma tillbaka och kliva ut på Hovet. Globen är annorlunda. Mm. Man har spelat paddel lite där. Man har ju bra minnen därifrån. Slutspel mot Luleå, men det är ju först och främst Hovet. Alla matcher man har kollat innan och sen får spela på Hovet. Ja. Men den, och annars är den matchen på den matchen mot Luleå. Match 6 var, ja, var den som var... Jag har YouTubeat den för att visa folk i USA hur våra fans är. Ja. Det var det sjukaste. Ja, det var... Jag har aldrig känt en is... Alltså vibrerar så mycket som innan jag släpp. Ni som var där Djurgården så gjorde den dagen. Alltså ni har gjort ett minne för livet till och med för Mika. Har du en dröm att komma tillbaka någon gång och spela någon säsong? Första målet är egentligen att vinna Stanley Cup. Och nu har jag vunnit VM, JVM, SM-guld skulle vara väldigt kul och med Djurgården själv. Men fan, vinn Stanley Cup i år då? Kan du komma nästa år sen? Ja, det är ju det. Lite tuffa. Jag får inte vara för gammal. Ja, det funkar inte. Men Mika, du är inte här för att snacka med mig bara. Nej. Det hade varit jävligt tråkigt program. Vi ska utmanas lite på isen också. Mm. Vi går ner. Ja, kör. Nu är vi på is. Lite mer bättre element för det här. Ja, skönt. Jag tänker att vi ska köra straffar. Tre straffar var. Okay. Du är straffskytt i Rangers, va? Mm. Och jag är gammal straffskytt i Djurgården. Mellan benen. Mellan benen, det kan väl fan säga. Avslöja det. Trygg, han skämtar. Vi har en grym målis också. Trygg. Från vårt J20-lag som är här. Och jag snackar med han nu i 3 dagar i sträck. Mm. Vi har suttit och kollat video på Mikas alla straffar. Från, ena från 8 var tiden, ända fram till nu. Vi börjar med straffar 3 stycken. Yes. Och sen kör vi först 3 mål från... eller i skottsektorn där, så jag kommer fram. Och sen avslutar jag med en liten golfgrej som du har kommit på. Ja. Det ska bli roligt. Mm. Då går vi igenom reglerna sist av allt. Det låter bra. Men vem börjar? Vi får se. Vad vill du göra? Du börjar. Nej, jag ville börja. Håll igen benen nu. Men sluta. Och en hjärnskakning också. Inte bra. Det var en bra straff. Det var en väldigt bra straff. Nästan så att ni har pratat om den innan. Såg det så orkestrerat ut? Det såg perfekt ut. Ja. Nej, sluta. Press. Nu här, kolla här. Det här kan sätta press på dig nu. Åh, tack och lov. Det där har jag sett på tv. Fast då blev det mål. Så ja. Ha! Youngblood. Som Youngblood börjar man sätter filmen. Han åker ju så här i början.
Det är det karriärens viktigaste straff där. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Ah, ja. Det brukar vara bäst. Ah! Sadden straffar. Så då jag plockar fram in den här. Här har jag en som brukar sitta. Tack. Det var fan nära. Det är ju bra också. Fan, jag tänkte göra den där. Det var den du gjorde först. Kommer att testa. Det var fräsch alltså. Ja, grattis. Ja. 1-0 i grenseger. Ja, det var viktigt. Bra jobbat, Tryggen. Tack. Sen vet jag att min styrka ligger i high slot här. Enkla regler. Först till 3 mål, annars skott. Jag börjar. Du får såklart chanser om jag sätter 3 raka. Det här är alltså inget gynnsamt läge för Sebbe. Jag vet inte hur många mål jag gjorde här i min karriär. Härifrån. Inte många. Jag har sparat dem tills nu. Jag drar igång dem. Rakt. Bra. Det här är inte bra avslut då. Såklart. Lilla knacken. Gubb. Retsam. Vad snyggt. Boom. Där, det här gamla krysset. Ja, på isen. Jävla kylig alltså. Ja. Och igen där. Jag blev förvånad själv. Okej. Fan, vilka gubbskott. Man har lärt sig. Man har lärt sig. Trebbe, tack som fan att ställa upp. Tack. Grym. Hälsar Honken också att han är grym tränare. Bra jobb. Ja, Mikael har vunnit 2-2. Jag faller på min egen grej egentligen, gubbskotten. Mm. Som jag tänker att jag går för rubrikerna högt. Det är bara att se till att vinna matchen. Du gick för the glory. Och, jag hade lite tur faktiskt att jag satte de 3 i rad. Skit, han kanske kommer lägga om hockey nu när du förnedrar han här. Taskigt. Jag ville vara schysst, lägga några i bröst också. Nej, jag vet att han har bokat istiden efter det här. Jobba lite extra. Vi har en tävling kvar. Ja. En golftävling som Mika har kommit på. Mm. Man får skjuta från varje cirkel. Ett skott. Golf är ju liksom par och underpar och överpar. Här. Plus 1. Missa mål. Par. Göra mål. Lågt. Vill man gå för birdie eller minus 1, då gör man så här. Nät först. Och så kör vi varje punkt. Och så får vi vinna. 5 hål. Båda börjar på 0, va? Yes. Golfar du mycket eller? Nej. Jag har golfat heller. Nej, det är inget. Så det här blir 2 icke-golf. Jag kommer gå för minus 1. Ja, det där är säkert. Säkert och fint. Kyligt. Hål 2. Mm. Han är bra, får lite puls här på. Syligt. Ja, hål 3. Här är ett viktigt hål. Ja. Jag kommer gå för birdie. Nej! Vad dåligt. Frågan är ifall jag ska. Nej, men det är klart det går för det. Ja, det är klart. Minus 1, minus 3. Mikael, nu har du 2 slag upp. Mm. Minus 3 mot minus 1. Mm. Då börjar ju Mikael som han leder. Ja. Det där var ett dråpslag för mig. Det är inte mycket val, jag måste gå för det här. Ja. Så ja. Den får jag va? Ja. Sista hålet, det här kommer avgöras. Mika börjar, leder med 2 slag. Ja, varsågod. Ja, tack. Får se. Vilket jävla proffs också, han fegar inte utan går och... Klipp bort det där. Efter det här man har kört så här hårt. Mm. Du börjar bli hungrig. Ja. Vet du om man har restaurang? Ja, vänta nu. Brödernas kanske. Just det. Mm. Nu drar vi till Brödernas. Och käkar gratis. Ja, det var en skön liten utmaning. Nu drar jag till Brödernas och träffar upp Mika på en liten middag. Ja, nu har vi kört hård träning på Hovet. Mm.
Grattis till vinst förresten. Ja, tack. Det var det värd, det var det värd. Nu sitter vi på Brödernas. Mm. Det är ditt ställe. Ja. Hur många, ni har ett par ställen? Ja, jag tror det är 20. Vi öppnade några förra veckan och den här veckan. Så att, det är rätt många, så att det är kul. Och ni från DIF Haninge, de ska öppna i Haninge också, så nu har vi ett ställe där. Är det ditt hobby? Ja, alltså hobby. Det är kul att ha någonting på sidan också. Det var egentligen så här att Mika var trött på att inte få någon bord på restaurangen, så då sa han så här, fan, jag öppnar 20 egna så kan jag få bord någonstans. Det är enklare så. Ja, det var bara att hålla på och ringa med bord. Ja, ja. Vi har ju, kommer ni ihåg Beckham och Victoria, Porsche? Alltså det paret. Mm. Det är lite du och Irma, Djurgårds, är det Djurgårds David Beckham och Victoria Beckham? Ja, jag vet inte. Nej, men det är klart det har blivit uppmärksammat bland Djurgårds fansen från båda håll. Så det är lite kul och det är ju speciellt och det är kul att vi båda är Djurgårdar och jag menar fotbollsmässigt så båda håller ju på United också. Så att, det är ingen bråk där var det? Nej, det är bra att vi har en gnälla tillsammans i alla fall. Men gick ni i samma skola eller? Mm, vi gick, heter Vittra då, jag tror det heter Schelins nu. Hon är ett och ringer, så hon kom in när jag var andra ring, så kom hon första. Kul. Ja, planterade ett frö helt enkelt. Ja. Fick det gro lite. Ja. Sen, det är... sen svart och bra till slut. Ja, det är fint. Första dejten var det på Brödernas restaurang. Ja, jag tog dit henne. Smakade Sibania i början, den är bra. Riktigt bra. Och sen en fråga som jag vet alla fans som vill veta. Hur är det? Du sa ju förut när vi stod och snackade så här, jag tar med mig till och med Luleå-video för att visa dem där borta. Är det skillnad att spela? Det är klart det är skillnad, men det är fansmässigt här i Stockholm, Djurgården på Hovet mot Madison Square Garden. De är grymma när stämningen kommer upp. Men det blir lite mer upp till oss ifall vi ska få igång stämningen beroende på hur vi spelar. Trycket i Madison Square Garden under slutspelsmatch. Mm. Det går inte heller jämföra. Då är det 18 000. Men på Hovet när vi spelar slutspel så känns 8 000 som 18 000. Och det är konstant och man får rätt mycket gratis när man spelar hemma i Djurgården. När du kommer upp som bara 17-åring i A-lag så är man ju jävligt bra, men det är fortfarande ett långt steg kvar. Mm. När känner du så här, det här, jag kommer klara att spela den här ligan? Det är alltså första åren så du köper dig nästa matcher. Det var liksom det mindset jag hade, att göra en riktigt bra match för att köpa till dig några matcher till. För det är ingenting som är garanterat där borta. Man får verkligen förtjäna allting. Mm. Tills nu liksom där du är, nu är du den som är Henke. När nästa svensk kommer dit så kommer det vara coolt för han har spelat med dig. Ja, jag ser det kanske inte på det sättet. Jag har svårt att göra det, men det handlar om att förtjäna din status. Och det gör du ju till 99% av vem du är på isen och vad du gör på isen. Så att det är inte bara att du ska få chansen, utan du ska ta dem också. Ja, absolut. Det är det absolut viktigaste i det hela. Du har fått avsikt att flytta hem till Stockholm sen, eller? Mm, jo, det är det. När man reste runt första åren så bara, men här skulle jag kunna tänka mig att bo efter karriären. Men nu känns det mer med familjen och Irma och alla kompisar som att det känns bäst och det enda rätt att flytta hem. Du kanske har något år kvar i det. Du kanske kan spela något år i Färjestad eller... Ja. Men som du sa på isen, man vill ju också vara i ett skick där man kan tillföra. Mm. Och inte bara komma hit och... Nej, jag vill inte bara... ta upp en plats i laguppställningen. Nej. Utan det viktiga för mig är att jag, oavsett vad det handlar om, så vill jag verkligen prestera. Och speciellt Djurgården som ligger mig så nära om hjärtat och betyder så mycket för mig. Jag vill absolut inte komma och avsluta på ett dåligt sätt eller att jag är avdankad. Nej. Och bara ska komma för att jag ska spela i Djurgården. Utan vill jag komma hem så ska jag göra det för att jag kan tillföra någonting. Att jag känner att jag fortfarande har det i mig. Men det blir en avvägning också. Känner jag att jag har ett år till i kroppen och jag känner att jag håller det måttet, så kanske det blir ett år till i den här istället. Ja, det är jäkla svårt. Det är svårt att veta. Förhoppningsvis några år kvar. Ja, det hoppas vi kunna få se ett par år till där borta. Ja, alltså ett par VM-guld till innan du får
innan du får checka ur. Ja. Det är du skyldig oss nu. Nej, men vad skulle du kunna säga till sådana som är nu då, unga grabbar som kommer kolla på det här, tjejer också. Mm. Vad har tagit dig dit ungefär? Det är miljarder grejer, men vad... Ja. Har du något tips? Ja. Jag vet inte, det här, jobba hårt, ha kul, det känns väldigt enkelt, men det... Jag menar, jag älskar att spela hockey. Jag älskar att vara, vara på isen, och jag menar... Jag var alltid kvar sist för att jag tyckte om det, inte för att jag kände att jag ska bli bättre. Låter du bara komma och liksom... Och inte ha den stressen med att lyckas. Nu är en situation där jag kom upp som 17-åring i A-laget och det gick bra den vägen. Men det är flera bevis som folk som kommer in till NHL, eller vad det nu är. Och NHL behöver inte alltid vara det stora målet heller. Utan kunna spela i Europa och kunna försörja sig på hockeyn eller vad det nu är. Jag tycker det är viktigt att kunna se på det också. Sen är det ju svårt att se och bestämma det eller ha de tankarna när du kanske är 12-13. Ja, det är klart. Förstår det, men jag tycker i slutändan är bara köra och ha kul. Jag kan hålla med dig, för jag tyckte så här, det är slutet på karriären när man började tänka på att så här, du började tänka på mycket annat och fokus släppte, att det var inte riktigt lika kul, det blev mer jobb kanske. Mm. Så fort man börjar tänka de banorna tycker att man blir sämre. Mm. Att så här, det är svårare än man tror, att bara ha kul, det är faktiskt bara hockey någonstans. Men någonting som du inte spelar för att bara ha kul, det är ju sällskapsspel. Ja. Har vi fått en inside om. Du vet om vem som har skvallrat. Ja, det är nog inte svårt att gissa. Nej, så får vi se hur du reagerar när du förlorar. Ja. Du får välja. Kör du. Gula har jag aldrig toskat med. Ja. Du ser att det är Djurgårdsfärgen också. Ja, som sagt, jag förlorade ju allt på isen. Men nu är det brädspel. Jag vet inte om det här borde vi kategoriseras brädspel. Sällskapsspel. Som sällan gör att det blir bra sällskap. För det är alltid någon som måste förlora. För jag har ju varit nordisk trea i det här. Hur många var ni? Tre. Min egna turnering. Tre av tre. Och hur många är det? Fyra rad? Kolla på paketen. Fyra rad, förlåt. Ja. Man känner sig som ett lite poker pro. Vad fan gör jag på torska direkt? Fan, jag bara finta bort mig. Jag måste koncentrera på min och vad jag skulle göra. Just det, måste jag försvara också. Jag måste börja tänka om helt. Och börja bygga om. Det är alltid 14 stenen som är viktig. Eller vad det heter. Men där är ingen snack. Jag har inte ett enda läge någonstans. Nej. Fyra rad. Nej, det där var ingen snack. Alltså, du hade mig från... You had me at hello. Där fan har du ägt hela tiden. Det här är inte första gången Mika spelar nu. Det sa jag inte. Men jag har inte spelat med Irma. Ja, du har inte det med henne. Nej. Jag förstår det. Om hon kollar på det här så spelar inte det här nu. Nej, det var ingen snack. Det kan jag erkänna. Där ägde du sönder mig. Mika, tack som fan för att du var med. Tack för att jag fick komma. Lycka till i New York. Och tack så mycket. Var aldrig rädd att komma tillbaka. Jag tror att... Jag tror att ska det tänka på det. Uppskatta det. Men spela inte, kom inte bara för tidigt. Se till att vinna guld där borta först. Ska jag göra. Tack så jättemycket.